Ah, mais je vache. Tu le défauches une vache? Non. Il y a un gros tête. Il y a quelque chose qu'on soit dedans, là. Ouais. Ça, j'en ai quand même un arrêt pour. Nos familles. Le lit, il y a une grande. Die Formen. Die Formen, ja. Ja. Ja.
Merci. Hur går Petter? Är det något levebröd av det här? Ja. Det är nog så pass att det hänger ihop. Ja. I hildringstimen är det gott att seile. En kaffekäft och stomp med sirap på. Du öppnar med ett smälldigt rorhusvindu och sticker näsa ut och snusar mot det blå. Jag ser den gamle gulls med morgonsolen. Har atter hamret havet till ett fat. Där skaparen med ödselhet har drysset en håndfull holmer som nå bader i karat. Och se mot Störborg genom hildringsdisen.
I fjerne øyer svever fjell kan fly. Nå aner du hva salig Adam skuet da han ble purret ved det aller første gry. I slikt et lys da blir alt mørkt et minne. Det er fint vær å avslutte krabbesesongen. Ja, nydelig. Det var ju bara fina grejer. Ja. Så är det lite. Det är för skyddskontroll. Ja? Det är för att kontrollera.